ett nytt äventyr. Med en sång, tralla en trall, glåla en låt som minner om sommar. Känn hur det doftar ifrån salta hav. När du med en sång, tralla en trall, glåla en låt som minner om sommar. Sjung om en härlig sommar. Du är bra på att komma upp tidigt och hålla dig i form, du Jens. Ja, du är också uppe tidigt och skramlar. Ja, det är en hel del att fixa med, vet du. Ja. Ja, Gunnar då? Är han också vaken? Gunnar, ja. Han går upp 6 varje morgon. Men han är ute i skogen nu. Alltså, han har så dålig täckning på sitt abonnemang. Det är den där kullen som ligger i vägen. Men det är mycket bättre längre upp. Jaha, så han går ut i skogen för att... ringa? Varje morgon klockan 8. Han är väldigt mån om att hålla kontakten med sina gamla kollegor. Varje morgon? Varje morgon, ja. Perverst. Dålig täckning. Ja, det kan man säga.